Blir du nostalgisk? Är du nostalgisk när vi snackar om ABBA? Nej, det kan jag faktiskt inte säga att jag är. Det var ju inte så att jag... Alla andra är ju det. Ja. Det är inte så att jag önskar att jag stod där fortfarande som Mick Jagger gör. Utan det var bra den tiden som det var. Så att, men jag ser ju tillbaka på det med glädje och tacksamhet. Ja, men skulle du, bara för, i teorin, skulle du kunna? Nej, jag tror inte det. Om du frågar Benny exempelvis, han skulle säga nej, det går inte. När det kommer ABBA-förfrågningar, är det så att dere då måste fråga de andra i ABBA, eller är det bara dere som... Ja, det räcker med att en säger nej. Alltså förfrågningar är ju typ, får vi använda Dancing Queen i den här filmen? Nej, säger vi då. Sånt är det. Och mycket sådana saker. Sen kommer en del intressanta saker. Någon som vill göra ett spel. Vad det nu kan heta. Vad heter det där som var nyss? You Can Dance. Singstar, tror jag heter. Någon slags karaoke-grej med våra gamla videor. Det kan ju vara ganska kul grej att göra. Då sa vi ja. Och säger någon ja, då måste man göra en runda med alla 4 och fråga om alla tycker det är okej. Jag undrar på, när man ser på Björn och Benny, de har båda varit här. Och nu du. Dere har alla 3 det här att dere vill vara vanliga på något sätt. Vi är vanliga. Är Frida lika vanlig som de andra? Ja, det tycker jag. Alltså dere är lika vanliga alla 4? Ja, det kan man säga. Var det, om vi går tillbaka i tid, var det en av er som var chefen? Vi var alla chefer, skulle jag vilja säga. Vi var väldigt starka människor allihopa. Och starka viljor. Och jag tror att det är därför som det blev så bra som det blev. Vem gav sig först? Ja, inte var det jag i alla fall. Nej, men vi hade så trevligt därför att vi var alla så begåvade och alla hade sin grej att komma med till det hela. Och jag hade ganska mycket idéer om körer och lite insatser här och där som man kunde göra så att låten blev lite mer levande sådär. Eller en liten gimmick i varje låt så det bidrog nog jag med. Men sen har det stått som varför skrev du inte mer till ABBA och sådär. Men alltså jag hade ju också perioder när jag kände gud vad skönt att vara hemma. Vi reser så mycket, jag hade 2 små barn hemma. Och när jag kom hem så kände jag bara att jag vill ta hand om det här. Jag gick ifrån sån här lyxsvit till diskbalja ungefär. Och jag tyckte det var jätteskönt. Du är född efter ABBA. Ja, det var mitt fel. Vad är ABBA för dig? Nej, ABBA för mig är ju naturligtvis någonting väldigt fint. Och det där med att de aldrig återförenas, det tycker jag personligen är tråkigt, även om jag förstår varför. För det hade ju varit kul. Och det ligger ju där någonstans som... Det är svårt att svara på, jag har liksom ingenting att jämföra med riktigt. Det är ju blivit frågat om 1000 gånger, och det är väldigt tydligt att ni inte vill det. Men en ting har jag undrat på. Har ni haft praten? Vad har vi haft? Har du haft praten om att återförenas? Nej. Har du haft det ena mötet där ni sätter er ner och blir eniga om att... Vi fick något erbjudande för 10 år sedan som jag inte tror ett dugg på. Om vi skulle få otroligt mycket pengar för att spela 100 konserter under 1 år. Total sponsrat av vad det nu var. Och det var så mycket pengar så då ringde vi till varandra och sa vad säger ni? Och alla sa nej. Så det är ganska lätt faktiskt. Så det är inte så att en stackare vill väldigt gärna? Nej, så är det inte. Ingen vill. Det är eniga? Ja. Då hörs det ut som det inte blir något av. Du, än så länge, ja, det är gott att höra. Vi får se. Vi får se. Kan inte du pressa lite på det? Jo, jag gör det. Så skulle du kunna skriva, har du en Mamma Mia till i dig? Alltså skulle du kunna skriva Dancing Queen idag? Jag tror att popmusik skrivs bäst av unga människor när de är liksom på höjden av sin kreativitet. Varje människa har en sån period, tror jag. Och den kanske bara är 10 år. Sen kommer man in i en annan slags kreativitet kanske. Men just det där piken, den hade vi under 70-talet just tillsammans med ABBA.
Du har fans over hele verden. De har som sagt de har jo latt høre fra seg før du skulle komme hit. Hender det du har lenge kontakt over tid, at du blir kjent med noen, eller er det liksom ett artig-svar, og så er det? Ja, det finns några stycken som jag har blivit känt med över tiden och som jag håller kontakt med på grund av det. Det finns ett speciellt fan. Han hörde av sig för 4 år sedan och det här är en historia som berör mig väldigt mycket. Han kommer från mycket enkla förhållanden. Han var runt nästan 60 när han började skriva till mig. Han utbildade sig som slaktare när han var 16 år och sen när mul- och klövsjukan hände i England 2002 blev han inkallad av the authorities för att hjälpa till att slakta all den här boskapen som hade blivit drabbad. Och han gick igenom en förfärlig tid därför att dels var han tvungen att slakta alla de här djuren på ett väldigt speciellt sätt som jag inte ska gå in på. Och sen dessutom så fick han ta del av familjernas sorg över att förlora sin brödföda kan man ju säga. Och det här resulterade i att han fick en stor depression. Och där han så småningom bestämde sig för att han ville ta sitt liv. Och han var på väg att göra det. Han tog med sig sin favorit-ABBA-kassett som han lyssnade på och sitt gevär och gick ut för att slutföra det här. Precis när han då är redo så spelar eller sjunger ABBA The Way Old Friends Do. Och han stannar upp och lyssnar på den här texten och han tänker det är precis så här livet är. Man måste liksom vara tillsammans med mina vänner och hjälpa varandra och ställa upp och så som gamla vänner gör med varandra. Och han hade ju lämnat sin hustru utan att säga någonting till henne naturligtvis. Och han hade barn, han hade barnbarn, han hade en stor familj. Så han ändrade sig på grund av den här låten och gick tillbaks till sin hustru och berättade allting. Och sen fick jag det här brevet där han berättar hela den här historien för mig. Och sen fortsatte vi att kommunicera. Och jag blev naturligtvis väldigt tagen. Så jag svarade ett ganska långt och vänligt brev. Och sen fortsatte vi med vår kontakt. Och han skrev mig ett brev en gång i månaden där han berättade om sitt liv, om sin familj, om sina vänner, om sina hobbys, allt vad han gjorde. Och han var en underbar skribent. Han skrev väldigt, väldigt bra. Sen vad som hände så småningom var att han fick lungcancer och han gick bort i februari i år. Och det var tråkigt.